och välkomna till Powerwash. Så du här snabbspruta på dig. Gör det igen. Skaka på huvudet. Ja, skaka på hela huvudet. Ja. Här rör jag bara på armen. Ah. Jag brukar ju köra sen när jag tvättar. Ja, ah, ja precis. Kolla här då. Oh. Är det bra? Det här, det var ett extra jobb. Vi var ju klara till hela career tydligen. Ja, vi är så jäkla OP så vi har klarat spelet. Ja, förutom DLC:erna då förstås. Det kom liksom en så här eftertexter och skit. Jaha, det var så pass. Ja. Vad fasen, kolla här vad jag hittar då. Nu ska vi se här. Och boop. Åh, en gnom! Fan, där släppte den. Då tar jag med den. Ska vi sätta den vid bilen kanske? Kan den fika kan... där borta vid bilen? Ja, det kan den göra! Nej, det blev rött när jag satt in. Jaha. Jag kan sitta och titta här. Vid, där. Där kan den sitta och titta. Jättefint. Ja. Vi är på en minigolfbana. Jag ska se hur det här går. Minigolf. Bane. Ja, just minigolf. Bane heter ja. Bane. Ja, så låter den. Ja, av en händelse. Ja. Så råkar jag ha lite så här udda frågor här. Åh, jävlar! Ja, så jag kan ta en. Ja, jag älskar udda frågor. Vilken film såg du senast? Jag tänker. Jo, men det, jag såg War Games. Oj, vad är det? Det är en film från 80-talet med Matthew Broderick. Ja, oh, Broderick. Han är ungdom, han är tonåring och han är jätteliten såklart, för det var han på 80-talet. Han är ju lite äldre nu. Ja, jo, det kan jag tänka mig. Han är gammal. Han är en hacker. Han ringer upp med sitt modem. Ja. I datorn då. Men han lägger telefonen på en jävla modem och så ringer han upp och så hackar han sig in i system och så. Okej. Okay. Han ändrar sina betyg i skolan till exempel. Så att han och så han är ute efter att hitta ett spel för att ett nytt spelföretag ska släppa ett spel. Och då vill han hitta det för att ladda ner det, tror jag. Ja, han vill ha en early access-nyckel alltså. Ja, exakt. Han ska hackas in. Han letar för fullt efter det här. Så råkar han komma åt typ inte NASA, men alltså militärens dator. Jaha. Och militären har uppfunnit en AI som på 80-talet? Ja, som tränar på hela tiden på ifall det skulle bli ett tredje världskrig. Jaha. Så den här datorn räknar ut hela tiden hur man ska kunna vinna ett tredje världskrig. Vem som skulle kunna vinna. Så det är ju typ så här Ryssland eller USA. Ja, precis. Så den här Matthew Broderick, han hackar sig in här för han tänker, ja men det här är ett spel, det här vill jag ha. Det här är mycket spännande. Så han skriver Nuclear Warfare och så kommer han in i den här simulatorn som han tror är ett spel. Ganska dumt för att vara så smart ändå. Så det visar sig att han startade igång ett fejkkrig hos regeringen i deras stora jävla datorhall där de tror att det här är på riktigt. Och ryssarna börjar tro att det är på riktigt så de börjar skicka ut riktiga jävla militärubåtar och skit. Fan, det här låter precis som ett avsnitt ifrån Paradise PD som jag kollade på häromdagen. Paradise Hotel? Nej, Paradise PD. Det här tecknade på Netflix. Ja, den här kom på 80-talet så den här var först. Ja, det är definitivt först. För att då får han en VR-briller. Just det. Och sen bara, shit, vad det här var bra. Fast det är inte VR, det är Cyklop han får. Ah, okay. Och sen går han och mördar massa grejer och liksom gör jättedumma saker. Hånglar med hundar. Och allt är på riktigt egentligen. Ja, precis. Men han tror att det är VR för att han har cyklop på sig. Ja, exakt. Okay. Tills han kommer på att fan, det här är ju ett cyklop. Nu. Och då tar de av honom VR-brillorna. Oh, ja. Smack, vilken twist. Ja, det var en riktig twist var det faktiskt. Så det var sjukt. Det är jättekonstig serie. Ja. Det är liksom lite, det är bara snusk hela tiden. Ja, det låter som något det är, som finns. Det är nästan 18 plus på den serien. Ja. Men den är kul ibland så här, när man inte har någonting att göra. När man inte gör någonting. Ja, då kan man dra på den. Ja, precis. Det är så bra. När jag inte hittar något kul på YouTube och titta på, då kan jag kolla på det. Ja, jag kollar ju om på The Office för typ 500 gånger nu. Ja, jag tittade... Jag började bingea där, men jag,
jag drog säsong efter säsong. Och sen slutade jag titta innan det var färdigt. Innan jag kollade ut sista säsongen. Det finns ju hur mycket som helst. Men man tröttnar lite mot slutet. Sista säsongen är inte så jävla bra. För då, han, chefen, han försvinner ju. Han som är hela serien egentligen. Ja. Steve Carell. Han ville ju göra film istället. Så han slutade på serien. Jaha. Ja, det blev det förlora lite av allt där. Ja, det var skönt att jag inte tittade så långt då. Ja, men den är bra. Den är riktigt jävla bra fortfarande. Ja, det är absolut inget fel på The Office. Nej. Jag är glad för att jag har sett det. Ja, det är bra. Den senaste filmen jag tittade på, det var igår. Den var inte alls lika intressant som den här med hackers och spel och grejer. Det var en svensk film. Jag vet inte hur gammal den var, men den var inte... Den var 10 år kanske. Ja. Som hette Hallå Hallå. Okej. Ja, det var en tant i Falun som var undersköterska. Så det var ju inte Butcher som hackar tv-spel och så, var det inte. Nej, men, det var Hallå Hallå var det. Ja, finlandssvensk tant i Dalarna. Ja, just det. Så det var ju, det var kul. Det låter lite mysigt. Ja, jo, men mysigt var det. Det var det absolut. Vad gjorde hon då? Nej, hon är deprimerad. Fan vad svenskt det låter. Ja, det var riktigt svenskt faktiskt. Men ja, det var den senaste jag tittade på i alla fall. Ja, cool. Jag har en annan rätt bra här. Ja. Är du besatt av något? Ja, nej, det är väl inte besatt. Är alltså, när man börjar prata om film, då kan jag bli ganska besatt i att bara prata om det. Ja. Det kan hända. Men inte så här, jag vet inte, meth eller någonting. Det är inget, jag är besatt av meth. Ja, just. Ja. Det är ingenting som jag faktiskt går och tänker på hela tiden som jag är besatt av. Okay. Som vissa kan få, typ att nu ska jag lära mig alla broderiknep. Jag är så jävla besatt av det hela livet. Ja, precis. Nej. Fan, nej. Jag trodde... Nej, jag trodde nog inte att jag skulle få ett svar där. Men jag hade hoppats på ett svar. Ja, jag med. Jag är skittråkig i så fall. För jag är inte besatt av någonting. Om ni i kommentaren är besatt av något får ni gärna skriva av vad. Ja. Vad är ni besatt av? Vad tänker ni på till frukost, lunch och middag? DDG tänker de på. Ja, det är klart. Det är därför de är här. Ja. För ni är besatta. Ni kan liksom inte få nog av de här två farbröderna på internet. Ja, de dumma 40-åriga idioterna. Ja, tänk när vi i början, då var vi inte ens 30-åriga idioter. Nej! Åh, vad små vi var. Ja, vi var så jäkla små och dumma. Inte ens hår på snoppen hade vi. Nej, fy fasen, så små var vi. Ja. Vi var ju bara 27 eller något. Ja. Oh my god. Wow. Ja, det var läskigt. Är det någonting du skulle vilja säga till unga dig? Som lärdom som du skulle, om du träffar dig själv när vi började med YouTube? Ja. Nej. Nej, jag kommer inte på det. Nej, jag tror fan inte det. Nej. Hade man ju förändrat allting. Då kanske det inte skulle gått lika bra. Nej, precis. Så här som man, ja, men så här funkar YouTubes algoritmer. Och ja, det är inte alls samma nu. Och så gör man så här dumma grejer för att försöka få det bra och så blir det skit istället. Ja. Det har ju blivit som det har blivit för att man gjorde det man gjorde. Exakt. Fan, vad smart sagt av mig. Och YouTube har utvecklats på det sätt det har gjort för att det har hänt det som har hänt. Ja, på grund av oss. Ja. Såklart. På grund av oss, ja. Jo, vad skulle jag säga? Jo, jag tänkte svara, för jag är alltid besatt av någonting. Jag vet. Det är olika saker, men det är alltid något. Och det är... just nu är du besatt av Ark, eller hur? Nej. Nej. Odling. Ja, odlingar, just odling det. Är jag besatt av nu. Och meth-odling. Ja, precis. För den där lilla goa växten. Ja, meth-växten. Ja, man kan äta sig meth på den. det var ett tag sedan faktiskt som jag inte hade någonting att vara besatt över. Och vad tomt livet kändes då. Okay. Det var så tomt och innehållslöst. Vissa kallar det för hobbys, du kallar det för besatt. Ja, men det här är inte en hobby.
Nej. Det, nej, det är det inte. För en hobby, det gör man lite när det är kul. Det här måste jag göra. Ja! Det är skillnaden. Ja. Jag kan inte göra någonting annat. Annars så dör du. Ja, men typ faktiskt. Ja. Så att det är lite som F ändå. Jag måste göra det. När jag käkar frukost, då kollar jag på trädgårdsvideor på YouTube. Mm. Och sen så spelar vi in, och efter det då petar jag lite med växterna och vattnar lite och sådär. Sen käkar och kollar på trädgårdsvideor på YouTube. Och sen streamar jag, och sen efter det då brukar det bli lite trädgårdsvideo på YouTube sådär. Och sen när jag går och lägger mig, då lyssnar jag på trädgårdspodd. Det är okej. Så att det är eat, sleep, repeat. Du har ju verkligen blivit gammal gubbe nu då. Ja, det fick jag höra här bara för att jag lyssnade på trädgårdspodd. Jag är inne på min andra trädgårdspodd nu. Ja, så att lyssnar klart på den andra. Nej, men jag somnar till det, så jag tappar bort med vilka avsnitt jag lyssnar på och inte. Så det är lite störande faktiskt. Easy happened. Ja, så jag har ingen ordning på avsnitten här. Nej, okej. Okay. Ja, det blir svårt då. Ja, så att jag fick byta. Jo, men jag har ju lyssnat på samma avsnitt av en filmserie jag kollar på när de recenserar film. Aha. De kör en recap på filmer de har sett 2023. Aha. Och jag har ju sett på samma avsnitt nu 3-4 nätter i rad för att jag somnar. Jaha, du. Och så glömmer jag bort vart det är och så får jag starta om liksom. Man får aldrig det är det jag somnar in till nu. Nej, de sitter bara och snackar om vilka filmer de har sett och så där. Som du somnar in till. Ja, hur fan skönt det. Vad dramatiskt. Ja. Somnar in till filmrecensioner. Ja. Av Felix Herngren. Och så står det någonting på min gravsten sen om somna in och så. Ja. I'll be back. Just det. Så det är riktigt läskigt filmcitat. Ja. De har ändrat sin stil. Red Letter Media heter kanalen. Aha. De har ändrat lite om vilka filmer de liksom pratar om. För det är mycket skräckfilm de pratar om nu. Det är inte jag intresserad av. Nej, det tycker inte jag alls är kul. Så det är deras besatthet just nu. Att de tittar mest på skräckfilm. För när jag började kolla på dem, då var det mycket om typ Marvel-filmerna som släpptes. Och sådär, liksom. Aha. Blockbusters. De ja. Satt och snackade skit om. Men nu är det bara skräckfilm. Så det de gjorde nu i de här recap-grejerna, det är att de liksom baitar in den i tumnagen. Att de ska prata om Marvel-filmerna och så. Och så är och det så istället. Och så går de igenom dem lite snabbt i början. Typ, har du sett den här? Nej. Har du sett den här? Nej. Har du sett den här? Nej. Okej. Okay. Då har de fått det överstökat. Då kan de gå på sina skräckfilmer sen. Men nu ska vi snacka på riktigt sen. När de har dragit de där topicsarna. Ja, exakt. Så skräckfilm har jag aldrig gillat. Jag tycker det är ganska tråkigt. Det är klyschigt. Det är så här. Det är väldigt klyschigt, man vet alltid vad som ska hända och det är oftast väldigt dåliga skådisar. De är oftast mycket sämre i skräckfilmer. Och jag kan inte titta på det. Jag såg en film som jag trodde jag skulle gilla, men som jag tyckte var skitdålig. Och det var Cocaine Bear. Ja, det lät ju riktigt bra. Ja, för det är ändå liksom några riktiga skådisar. Och det känns som en riktig film. Och så är det en knark affär som går fel och det landar från ett flygplan ner i skogen. Ja, de kastar ut det liksom. Ja, de ska egentligen leverera någonstans i skogen, men det liksom det kraschar i skogen helt enkelt. Aha. Och sen kommer en björn som käkar upp den kokainen. Ja. Och det hela handlar om att när ett gäng som går i skogen då, och så blir de attackerade av den här björnen som jagar dem. Det låter som sådana här jättedjurfilmer. Anaconda och så vidare. Ja, precis. Och de har ju ändå en viss kvalitet i och med att de ska vara dåliga. Den där försökte vara bra. Den försökte vara dålig och bra. De vet inte riktigt vart de har den. Aha, ja. Det var det som var tråkigt med den. För den är för fånig för att vara bra. Ja, men den är för bra för att vara så här töntigt. Ja, rolig. Exakt. Och nu hamnar den i kategorin att den finns. Ja. Ja, då har man ju failat lite. Som inte helvete. För jag menar, The Meg, det är en bra sån film. Ja, för fan. Jag har inte sett det. Jag ska göra det. Det vill jag göra. Det finns ju två. Ja.
med Jason Statham, va? Ja, precis. Och sen han i The Office. Han spelar Dwight i The Office. Ja, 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 exakt. Så det är ju sån bra hajfilm. Ja. Riktigt bra faktiskt. Speciellt den första. Sen kollade jag på en annan för ett tag sedan. Den kommer jag tyvärr inte ihåg vad den hette. Men det var ju i princip samma sak. Samma handling. Ja. Men jävlar vad dåliga skådisar. Ja, det var ju liksom mycket. Tre kronor all over again. Jag kunde inte kolla klart på dem för de var så dåliga. Ja. Oh no, what is happening right over there? Och sen var det en sån här hajfena som sticker upp i fjärran. Exakt. Alltså det bara, nej, nu kollar jag på TikTok istället. Jag kan inte kolla färdigt, det går inte. Fan, det är så där enkelt. Bara drog TikTok, det gör jag jämt. Jag sitter på toa. Ja, utan TikTok, ingen toa. Nej, det har blivit så. Ja, jag måste ladda färdigt telefon, annars så går det inte. Men ladda färdigt? Ja, så men tyvärr, jag kan inte gå på toa nu för jag har laddat telefon. Ja, jag måste vänta. Ja, ah, du har en på 10% och då vet du att du kommer sitta där mer än 10%. Ja, ah, exakt. För livet är ju procent. Ja. Ah. Nu för tiden. Ja, ah, det är det. Procent på telefon. Hur lång tid tar det? Ja, men 13%. Ja. Hur snabbt kan du vara här? Ja, men typ 15%. Ja, det är lite så man får tänka. Så man ska iväg någonstans, kollar batterier på telefon, klarar man ju bara, jag vet inte. Nej. Räcker den här procenten? Hur många procent är jag borta egentligen? Laddar en gång per dag, ja. Det brukar hålla. Jag laddar på natten bara. Jag laddar... jag brukar ladda på dagen och sen laddar jag en gång till på kvällen så att jag vet att jag klarar mig hela natten också. Man måste klara sig... Man måste ju ha en 100% när man vaknar. Ja, det har ju inte jag. Nej. Men jag går ju bara direkt till datorn när jag vaknar och jag har ju laddat där. Ja. Så att det är lugnt. Fan, jag är sällan här inne där jag sitter nu. Det är bara när jag jobbar. Jaha, jag är alltid här. Oavsett vad jag gör. Ja, inte när jag är på toa då. Då är nej, jag men du kan vara på toa. Och om du installerar en toa där. Ja. Det är inga problem. Jag kan skita ut genom fönstret om jag känner för det. Ja, som Bellman. Ja, för det hade Bellman gjort. Ja. Lilla äckligt. Äckelbajsen. Äckelbajs Bellman, det är jag alltid kallad. Gamla gycklan. Ja, usch. Alltså det var ett ganska fint ställe det här ändå. Jag har hamnat på den här själva golfavdelningen, alltså golfbanan. Det är så skönt att spraya på det gröna. Ja, jag har bara gjort jättelite på det gröna. Oh. Jag gjorde något fett torn här istället först. Jag måste nog göra lite golfbana också här tror jag. Exakt, jag började också med torn och sen var det någon... Sen råkade jag hamna in på det här gröna. Då fortsatte jag här bara. För det var så jävla satisfying. Ja, det här kändes bra. Fan, det är en boll här. Kan jag skjuta i världen? Pick up. Nej, jag kan inte det. Jag kunde ta upp den i alla fall. Oh! Fan, var det... Ska vi lägga den i ett hål kanske? Ja, det var det jag tänkte. Men jag ser inte... Här har jag ett hål. Har du ett hål där? Ja, nej, det blev inte hole in one ska jag säga. Den försvann. För mig är den kvar. Men jag la en till där. Ah. Måste vara rätt boll i rätt hål. Jag vet inte. Och rätt bugar. Det känns som att man skulle... Jaha, den kom tillbaka här igen. Aha! Den kom tillbaka när jag gjorde mål. Men... Det går inte att få mål då. Nej. Jag tror att det var det jag fick och då hamnade den tillbaka där jag hämtade den. Ja, men det plingar inte. Nej, precis. Det var inget sånt. Unsatisfying. Det borde ha varit en Steve. En Steve Jobs. En Steve Jobs borde ha dykt upp där i hålet och sagt, hallå där. Ja, borde hallå där. hallå. Det är ju från Filip och Fredrik. Ja, hallå där. En sån gjorde han, Steve Jobs. Deras klassiker. Har du sett där de reser jorden runt va? Ja, fan, den har jag sett. Det är deras bästa. De borde fan göra det igen. Den i 3-7 steg eller vad det är. Ja, gjorde runt på 5-6 steg eller vad det är. Ja, den tyckte jag var sjuk. Asbra. Ja, jävla udda. Får vi följa med var ganska mysig också. Ja. Alltså, är det verkligen på riktigt? Det känns som att de träffar jävligt udda människor av ren slump. Ja. De kanske bara är så jävla bra på det.
De kanske gjorde så att de spelade in typ så här tre olika människor. Ja, och så blev det bara en som var rolig. Ja. Men en på tre, är de verkligen så jävla intressanta? Jag inte. Tror inte en på tre människor är så intressanta. Nej. Är de hysteriskt bra människokännare? Ja, om de inte är Bellman så. Ja. Men han är ju sämst. För det känns lite fake ändå. Det var för bra för att det skulle vara riktigt. Jag tycker inte det kändes fake, men det kändes som jävligt konstiga odds. Ja, precis. Det hade det liksom, för det var ingen så här, ja men okej, men du var helt normal. Vad roligt. Nej. Det var ingen sån. Alla bara, ja men du är så här upptäcktsresande och i din andra kropp här nu. Ja. Det var ju bara sånt. De råkade komma in i någon trädgård och där var det ju någon så här gammal svensk rockare. Någon så här artist som bodde. Så då fick de komma in till han och börja... Ja, då gick de, ja precis, då gick de över till nästa bara. Ja. Ja, men ja, det kommer jag. Ja, det var märkligt. Mycket märkligt. Jag menar, fan, skulle jag gå fram till någon random på ICA så kommer det 100% vara en helt vanlig så här finlandssvensk undersköterska ifrån Falun. Ja, en finlandssvensk ifrån Falun. Ja, det är garanterat. Ja. Som är deprimerad. Ja! Det är klassiker. Ja, jag tror faktiskt tyvärr att det skulle vara så. Så jag tror inte på det. Och om det är på sant, ja, då är de jättebra på att hitta konstiga människor ute på stan. Tror de är det faktiskt. De har nog varit med om en del människor. Ja. Skulle jag tro. Så att de bör ju vara bra på det, men jag vet inte om de är så bra. Okej. Okay. Nej. Ni får, Filip och Fredrik, ni får höra av er. Hör av er till oss. Ja. Så är ni med på ett avsnitt av Powerwash Simulator. Ja, vi bjuder in er till Powerwash. Ja, vi bjuder inte på spelet, men ni bjuder in. Nej, det får ni köpa själva. Ja, era jävla rika oss. Vi tänker inte köpa någon DLC heller. Nej, glöm det. Ja, så och det här kan ju boosta era karriärer, så att ni vet. Karriärer? Just det, den låten var det jag skulle sjunga, så var det. Ja, tänkte väl. Boosta era lilla Kallekutta. Det lät snuskigt på något sätt. Ja, kom nu älskling, ska jag boosta din Kallekutta. Ja, vad ska vi äta ikväll? Ja, men det blir helgrillad Kallekutta. Ja. Det är ju en liten maträtt. Kallekutta är jättegott. Det är indisk maträtt, tror jag. Ja. Det är en sån Kallekutta med curry på. Har du kuttat din Kallekutta? Ja. Vad heter, annars heter det bara kall. Om den inte varm är kuttad. Varmkutta finns ju. Ja, du tänker, ja okej, okay. Ja. Det finns varm också, ja. Ja. Fan också, ja men då. Ja. Varm och Kallekutta. Ja. Den finns på bolaget, va? Mm. Det är som när man 64-85. värmer upp en arrbåga. Kan man värma upp till varmbåga. Det är kall och varmbåga. Ja, den skiten jag sett. Det fattar jag inte. Det ska göra den mindre äcklig. Ja. Det var det som var grejen. Det är inte meningen att få en god öl. Du ska bara få en mindre äcklig arbåga. Ja, det stämmer nog. Allt som man gör, som man manipulerar med, det borde bli godare än vad den är. Ja, det är ju inte bra. Ja, den är ju skitäcklig. Ja, och på tal om skitäckligt så var det allt för idag. Ja, oh. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej då.